Det viktigaste som finns att förstå med det gångna året är att ur republikans perspektiv så har Donald Trump lyckats med väldigt mycket av det som han sa att han skulle göra. Och det republikanska stödet för Donald Trump är väldigt högt. Det har under det här året från januari 2017 till januari 2018 legat mellan 75-85% stabilt. Och han har på många sätt lyckats genomföra en väldigt konservativ agenda, tillsätta delstatsdomare i ett högt tempo, svänga om miljöpolitiken. Och han har också dragit sig ur olika avtal som han utlovade till sina väljare, som Parisavtalet, TPP-avtalet. Och han har också gjort det lättare återigen för oljeindustrin och kolindustrin. I omvärlden så tycker ju många av oss att Donald Trump för en politik som är bakåtsträvande, och hans sätt och hans person bidrar hela tiden till nya kontroverser, och hans oberäknelighet är väldigt svår för omvärlden att förhålla sig till. Men i USA så är det många av hans väljare som alltså är väldigt nöjda med politiken, och den bilden vi lätt får här att han snart ska avsättas eller snart tvingas att avgå, den stämmer inte överens med verkligheten. Det är osannolikt i dagsläget att Donald Trump kommer att få avgå. Snarare är det sannolikt att han kommer att sitta hela mandatperioden ut. För mig som forskare om amerikansk politik så har ju de gångna två åren varit överväldigande och också inneburit en extremt press på att kommentera och analysera amerikansk politik i media. Det är ju en aldrig sinande ström av intresse kring amerikansk politik, och det är väldigt svårt att göra avgränsningar för vad som är viktigt och riktigt att delta i. Och när man ska avhålla sig från deltagande. Det är givetvis också en fråga om tid och ork i ett ämne som är så ständigt uppe på den mediala diskussionsarenan. Jag har i mitt samarbete med Expressen fått en möjlighet att påverka vilka frågor som man tar upp, och jag kan också skriva idag om frågor som inte bara är de här dagsaktuella händelserna, utan lyfta bredare perspektiv, större perspektiv och frågor som rör den amerikanska samhällsutvecklingen på ett lite annat sätt än vad man annars kanske kan göra. Jag har också tillsammans med mina professorskollegor i Uppsala fått en stor möjlighet att utveckla bloggen Amerikanalys och där rikta uppmärksamheten mot frågor som rör amerikansk samhälle och samhällsutveckling och politik, där vi också vet att media finns och läser och fångar upp sånt som uttrycks där. Att medverka i media också har ju dessutom inneburit att jag har varit på plats kanske särskilt mycket i USA under de här gångna två åren, och det har inneburit att jag har ett väldigt stort material under mina resor med intervjuer med vanliga amerikaner och med politiker, och jag har kunnat följa Trump-kampanjen ganska nära. Jag hoppas att det nu alldeles snart ska generera en artikel om Trumps Instagram-kampanj, men också hans kampanjbudskap som anspelade väldigt väl på sinnesstämningar eller stämningar i det amerikanska samhället som jag har sett under flera år bakåt i tiden och som Donald Trump fångade upp väldigt effektivt.